Jag var dålig på alla sporter. Jag hade noll bollkänsla. Och tyvärr, för jag älskade det. Men jag tyckte det var jävligt kul att sälja. Jag gillade att tjäna pengar. Jag gillade liksom att få morötterna som man kunde få om man liksom ansträngde sig som säljare. Så jultidningar, det är bra tips tror jag. Tidigt. Man blir en bra säljare om man börjar tidigt och till exempel börjar sälja jultidningar. Ja, det tror jag. Därför att vad man lär sig i den processen är att social begåvning, att kunna liksom integrera med människor och se folk i ögonen och liksom träffa folk, knacka på dörr. Man vet inte vem som öppnar, man vet inte vad de kommer att säga. Man etablerar en relation och man vet, kom ihåg vem som köpte bra förra året, vad de gillade. Va? Så bygger man. Så det där är ett bra sätt att lära sig på. För att entreprenörskap handlar väldigt mycket om försäljningen. Det handlar för till att börja med ska du sälja på din idé, även om du säljer produkten. Sen ska du sälja på den på dina anställda så att de vill jobba med ditt företag. Och sen ska du sälja dina produkter till. Så att det handlar väldigt mycket om försäljning. Men var det en annan bekräftelse du fick där då? För du fick inte den på fotbollsplanen och du fick ju inte den i skolan heller. Ja. Nej, utan jag fick det på att jag kunde sälja. Och sen, jag sålde godis väldigt tidigt på fotbolls- på HBK-matcherna. Jag gick runt med godis på låda på magen. Och jag gillade det här med att jag, alla andra betalade för att se på fotbollsmatch och jag tjänade pengar bara för att se på den. Jag gillade liksom den typen av resonemang. Och sen började jag tidigt bli ordförande för elevråd och vice ordförande för, först kanske och sen ordförande. Och att jag engagerade mig i saker, det är ju också ett form av entreprenörskap, att ha ett engagemang. Och nästa grej var att jag började starta fester och... lite grann samma sak där. Jag hade inte råd på att gå på diskoteken så jag ordnade mina egna. Och så tjänade jag pengar på dem samtidigt. Det blev lite hjälte för att kunna släppa in vissa brudar gratis. Så alltid liksom försöka få det ena genom... Det är något entreprenöriellt, det är det där också. Och sen ville jag åka skidor och då skånade, hyrde jag en buss och bokade upp eller en hotell. Och började sälja dem och så sålde jag hela det paketet och så... Så att mycket just det där hur man kunde finansiera de bitar jag själv ville göra. Vad hade du för drömmar då, kommer du ihåg det? Långsiktiga drömmar alltså. Jag vet att min första dröm var att bli diplomat. Vilket är roligt med tanke på hur extremt odiplomatisk jag har visat mig vara senare i livet. men jag tyckte det var något fascinerande i internationella affärer. Och resandet och mötandet av nya kulturer och förstå olika kulturella... alltid varit fascinerad av det. Så sen var min dröm att resa jorden runt. Det var ett självändamål. Redan när jag var väldigt, väldigt liten. Enda femma jag hade från högstadiet var geografi. Därför att jag älskade att resa. Och hade jag mer för drömmar? Jag trodde jag hade några drömmar. De mest andra drömmar var såna här fantasidrömmar som att bli hjälte och krigshjälte. Det var ju här så pass nära andra världskriget som man gick runt och drömde om att bli... Alltså som alla andra barn skulle jag tro liksom. Eller på den tiden, killar på den tiden. Men bli hjälte, är det någonting som ändå gick igen sen? För ni var ju hjältar ett tag i alla fall. Jag vet, det är nog första gången jag i mitt liv har tänkt på de här grejerna jag sitter och talar om nu. Så att, drömmarna var mycket det här vill jag bli hjälte. Och uppskattad omtyck kanske på något sätt. Men under väldigt många år så planerade jag inte alls utan lät bara saker och ting hända. Jag ville bli fallskärmsjägare. Jag var lite så här stridig och ville liksom... inte fallskärmsjägare nu, det gör jag, utan fjälljägare och fältjägare. Jag är alltid rädd för att hoppa från höga höjder, så det var den enda jägartyp jag inte ville bli. Och blev extremt besviken, jag inte klarade av det utan fysiskt, utan bara blev militärpolis. Sen var det ju helt underbart att ligga mitt inne i Stockholm i lumpen. Men egentligen ville jag efter det bara resa och åka skidor. Och det gjorde jag ju många år också. När kom det här företagandet in då, när det blev liksom lite mer på allvar, så att säga? Första bolaget jag startade gjorde jag tillsammans med några kompisar till Carpe Diem, Seize the Day. Vi tog namnet efter filmen med Dead Poets Society som vi tyckte var fantastiskt. Fantastisk film och vi pluggade på universitetet. Bolaget skulle investera i optioner, spekulera i optioner.
Vi la in pengar och förlorade allting i första delen och sen var det slut med det. Köpte Ericsson under en period när Ericsson bara gick upp och upp och upp, upp. Det var den enda månaden det gick ner. Under flera års tid. Så det var det första bolaget. Och sen nästa bolag var att jag fick inget jobb efter ekonomlinjen. Och hade då en idé om att jag skulle kunna köpa skit i Ryssland som ingen rysk skulle vilja ha. Och sälja dyrt till en massa romantiserade kommunister som trodde att åh, vad fint att ha någonting kommunistiskt. Urkommunistiskt. Liksom. Så jag åkte över till Sankt Petersburg, bodde där i 3 månader och började köpa på mig grejer. Och för vilka pengar då? Jag hade några kompisar som trodde på idén också, vi gick ihop. Och bolaget hette Russia House Trading AB. Och Russia House efter boken Noble House av James Clavell. Så böcker och film har kommit in. Ja, så idén var då att köpa skit som ryssar inte ville ha så sälja på auktioner i Sverige jävligt dyrt. Så vi skulle inte köpa någonting som kostade mer än 15 spänn. Och så åkte jag över och började handla grejer och var svårt att hitta grejer överhuvudtaget. Och det visade sig sen fanns ingenting att köpa. Och det vi kunde köpa, det var värt så oerhört mycket pengar att det plötsligt kändes som att lura stackars fattiga ryssar. Tanken var ju att vi skulle liksom köpa grejer som de ville slänga för att de skulle vilja köpa nytt. Men de var så in i bänken fattiga att det mesta de hade de eldat upp. Och det de hade kvar hade såna enorma värden att man skämdes för att köpa dem för 15 spänn. Så det är ju en av mina stora... Alltså det är en av mina livs största chocker när det gick upp för mig hur regelvidrigt Sovjet var. Och hur förfärligt kommunismen var liksom. Så att det är ju en av anledningarna till min stora socialist hat. Så det kommer därifrån? Ja, det är en av dem. Det andra är att jag tycker att 70-talet var så fruktansvärt hemskt. Mm. Hur man tvingades in i liksom deras fack. Alla skulle vara lika, alla skulle vara samma. Och när man då inte är lika och samma så känner man sig utmobbad och uttryckt och värdelös. Gjorde du det? Ja, fullkomligt. Och det beskyller jag till 100% svenska socialdemokratin för. Hela deras skolsystem, hela 70-talet var en fruktansvärt vidrig period. Och när ni började, när du kom in i Stenbeck-gänget så att säga, så såg du en möjlighet att kunna stå upp mot det, eller? Alltså det hände ju mycket mellan 70-talet och Stenbeck. Alltså under 70-talet var jag ledsen och deprimerad och olycklig mycket. Alltså jag var lite mano. När jag hade kul hade jag jävligt kul. Och när jag var med rätt person eller rätt tjej så hade jag legat i toppen. Men när jag var ensam och när jag liksom ena... Alltså jag tyckte 70-talet var en sjukt jobbig tid. Jag vet inte om det är normalt för tonåringen eller bara... Men det var en jobbig period i mitt liv. Och sen... Det var 80-talet så otroligt roligt. Först lumpen som jag tyckte var skitkul. Och sen år av studier i Spanien, Tyskland, Frankrike, Österrike. Och 4 vintrar på raken när man bara åkte skidor. Så att 80-talet var jätteroligt. Och sen kom jag tillbaka till Stockholm. Och då var det liksom yuppie-eran. Och folk var glada och roliga, positiva. Liksom. Och härlig tid. Beskriv den yuppie-tiden, för där var inte jag med riktigt. Nej, jag kan inte säga att jag var med i den heller, men det var bara någonting, första gången någonsin så var det liksom andades av positivism liksom, att man kunde och lite så här. Det kändes liksom ändå, man kunde bli lite inspirerad av andra människors framgång. Ingen hade ju framgång på 70-talet, förutom Björn Borg och Ingmar Stenmark, men liksom det var ju ouppnåeligt. När folk plötsligt började bli framgångsrika på att man hade studerat eller pluggat eller gjort någonting själv, så plötsligt var det ju så att det är inte bara allting annat förutom sport behöver inte vara kollektivistiskt vidrigt, utan det fanns en möjlighet till individuell framgång som inte fanns på 70-talet liksom. De få individer som var framgångsrika under 70-talet, bara på 80-talet förutom då idrottsmännen, var ju liksom snorkiga sprättar som kändes liksom och som var tillhörde en elit som var ouppnåelig också. Så 80-talet var yuppie-eran, och jag gillar ju inte bank- och finansvärlden. Så att men yuppie-eran var ändå liksom, det bröt det här med att man var tvungen att vara född elitist för att kunna lyckas och få något bra. Det fanns något uppnåeligt för första gången.
Och det fanns något avundsvärt i, liksom, det var kul, inte avundsvärt, men liksom, det fanns något inspirerande i att det var kul och roligt för de som hade lyckats. Så plötsligt såg man, fan, det där vill jag också göra. Och sen pluggade jag under många år, och universitetsstudier, det är ju det absolut roligaste man kan göra. Fantastiskt, det är inspirerande och roligt, det man läser det man tycker är kul. Man umgås med folk som är likadana, man är tvingad in i en grupp av människor där, som är helt olika. Och sen efter studierna in på Kinnevik, och plötsligt väldigt mycket frihetsgrader. Väldigt mycket liksom att alla kan lyckas, alla kan bli något. Jan Stenbecks första ord till mig, alla som börjar för mig måste börja med att bära öl. Är man bra på det kan man sluta som vd för vilket bolag som helst. Det sa han till mig min första arbetsdag för honom. Alltså det är för mig allt som 70-talet inte var, va? 70-talet var så här, vad du än gör, vad du än försöker, så ska vi nog fan hålla ner dig så att du inte kommer. Så alla ska ha det lika dåligt. Det är ju liksom socialdemokratins grundpelare. Så det var ju liksom ett steg i att man kan göra karriär inom ett bolag. Och sen när det gick upp för mig att fan, man kan till och med göra karriär genom att vara sin egen och göra sitt eget, så blev ju entreprenörskapet min stora dröm. Var det Jan som inspirerade till det? Absolut. Mm. Alltså jag byggde ju ett bolag jävligt framgångsrikt, och tog något som heter Interactive Television, ett text-tv-produktionsbolag, som jag startade inte bolaget, var Jörgen Witzell jävligt noga med att säga till mig, för det gjorde ju naturligtvis Jörgen och Jan, men jag byggde det från scratch, jag var den första anställda, ja. Och vi startade upp verksamhet i ett antal olika länder och tjänade massa pengar åt Kinnevik. Och då, efter ett tag så fattade man, fan, det där kan man ju själv göra. Alltså det hade ju, från andra världskrigets slut till början av 90-talet hade det inte byggts några svenska stora framgångsrika bolag. Så man, och jag tror under 3,5 års studier på universitetet i början på 90-talet hörde vi inte ordet entreprenörskap en enda gång. Det fanns någonting som heter småfeken, som var en inriktning man kunde läsa, som handlade om att ta över familjebolaget. Men det var liksom allt var redan etablerat och klart, och det behövdes bara Ericsson och Volvo och ABB för att hålla folket på plats så att sossarna kunde ha sin makt. Men plötsligt så gick det upp för att det finns oändligt med inspiration och idéer och skapa möjligheter, och att folk hade krafter inom sig, kunskap, och kunde man bara sälja och ville jobba hårt, så gick det att sluta som vd för vilket bolag som helst. Kommer du ihåg andra grejer som Jan Stenbeck sa till dig eller någon annan? Mängder. Som du har tagit med dig? Absolut mängder. Han förändrade ju mitt liv. Jag tror att mina få stunder med honom är kanske de viktigaste i mitt liv, därför att jag sög åt mig så mycket, jag önskar jag hade fått mer av dem. Men han sa bland annat, så det viktigaste någon har sagt till mig i mitt liv, det var, jag försökte komma undan det här jobbet med att bli vd och starta Interactive Television, för jag hade så jävla roligt jobb där jag var som marknadschef för ZTV. Och John säger, om du ska starta ett text-tv-produktionsbolag. Jag tänkte, nej, text-tv, jag kunde inte tänka mig något osexigare. Så jag försökte komma undan med att säga, men Jan, jag är en teknisk idiot. Det har pappa sagt till mig sedan jag tog sönder en cykel och inte fick ihop den när jag var 12. Och då säger Jan någonting som är det absolut viktigaste. Han säger, Johan, vilken idiot som helst kan lära sig vad som helst på 3 månader. Det är så fantastiskt. För i en värld där man har sagt till sig att du ska inte tro att du är något. Du kan ingenting. Det enda, du ska vara glad att du har ett jobb. Och sen kan du gå hem och lägga dig på soffan och titta på text eller på tips extra, och så länge du röstar rött. Till att, nej, du kan bli precis vad du vill. Göra vad du vill, lära dig vad du vill, komma vart du vill, bli sluta som vd för vilket bolag som helst. Bara du jobbar hårt nog och vill nog. Det var en fullkomlig sensation. Och sen sa han, och du är ingen idiot så du får 1 månad på dig. Men, och jag har ofta tänkt på det här, om man sätter sig in i någonting i 3 månader. När jag talar med någon annan från någon helt annan bransch, så framstår jag ju som någon som verkligen kan det jag talar om. Så på väldigt kort tid får man liksom slangen, uttrycken, grundförståelsen, och därifrån är man ju en specialist jämfört med alla andra som aldrig jobbat där. Jag träffade en gång en socialdemokratisk riksdagspolitiker, jag kommer inte längre ihåg vem det är, som sa till mig, så här, Johan, du lurar ju folk.
Så sa jag, vad menar du? Du säger, du lurar folk att tro att de kan, att de har någonting i sig, att de flesta kommer ju att misslyckas. Och jag tycker det är en sån vidrig syn på livet. Att man ska utgå ifrån att folk ska misslyckas. Att man inte förstår att det ofta är det resan som är liksom mödan värd. Och man älskar ju bara uttrycket, hellre lyss till en sträng som brast än att aldrig spänna en båge. Och du har spänt bågar? Alldeles för mycket, alldeles för hårt, alldeles för ofta. Man skulle kunna tro att jag är sån här hoppjärka och kortsiktig, men det är jag ju inte. Jag är ju jättelångsiktig i mina visioner. Det har bara aldrig riktigt varit på rätt plats för rätt tillfälle. Jag har haft sjukt mycket otur. Och också erkänner jag ofta varit slarvig och gjort fel. Va? Men jag har haft sjukt mycket dålig timing och otur. Men du hade ju bra timing på ett sätt, för du kom ju fram, och ni kom fram, säger jag, det fanns ju fler med dig, kom ju fram i rätt tid i den här man sen har labelat som IT-bubblan. Fast jag tycker så här, jag kommer ihåg vad Björn Borg eller Stenmark som sa det, att ju mer jag tränar ju mer tur har jag. Tur har man inte. Det förtjänar man. Man vinner på lotto för att man faktiskt köpte en lott. Jag kommer aldrig att vinna på lotto för jag köper inga lotter. Så att det börjar ju med att man har en handling av kraft, vilja, motivation. Va? Liksom det, man tar ett steg. Går man ut för en dörr och man får ett piano i huvudet, då har man otur. Liksom. Det faller inte så mycket piano från himlen. Så otur kan man ha, men tur får man lite grann av att man gör rätt saker. Man är på rätt plats för att man faktiskt har gjort någonting. Och man kan dra det tillbaka till, jag hade tur som träffade Jan Stenbeck på Barcelona, men 2 år innan den här jävla båten i Barcelona hade jag anmält mig villig att jobba gratis 3 veckor under OS, för jag visste att hela svenska näringslivseliten skulle vara där. Och jag åkte ner med en sån här bibba med meritförteckningar och jag gav bort en enda på hela tiden. Därför att det var bara Jan jag ville jobba med. Så ja, det var ju tur att han var där och jag träffade honom, men det fanns ju en väldig massa kraft och initiativtagande och vilja redan i processen långt, långt innan vi möttes. Men berätta om det. Alltså hur det kom sig att du kom in på Kinnevik. Alltså när jag började plugga på ekonomlinjen i januari 89 så läste jag en liten artikel om att man hade precis beslutat om att det skulle finnas OS i Barcelona 92. Och jag läste den lilla artikeln att det skulle stå en svensk sån här finlandsfärja som skulle parkeras på bästa platsen i hamnen. Och där skulle svenska näringslivseliten bo när de skulle ut och titta på OS. Och det där tyckte jag lät så kul, och så tänkte jag att jag går ut sommar 92. Så att jag anmälde mig, och jag talar tyska, franska, spanska, engelska. Jag hade bott och jobbat i Barcelona ett halvår. Så jag anmälde mig till den här organisationen. Olle Söderberg, Staffan Holm och andra, och sa att jag jobbar jättegärna gratis på den här båten den sommaren och ställer upp, jag reseledare kan det här. Så ett par år senare då så hörde de av sig och sa att nu är det dags att åka. Så jag åkte båten ner från Helsingfors till Barcelona på utbildning, och sen var jag ansvarig för underhållning och seminarier på båten under den här perioden. Och under ett av de konferenser eller föreläsningar jag hade hand om där var Jan Stenbeck som höll i. Och media- och kommunikationsföreläsning. Och han talar om nya teknologier, digitaliseringsprocesser, 1992. Han var så tidigt ute, och han var integrerade olika medier skulle integreras. Han talade så visionärt att man kände att, och sen var han var så underbart galen. Va? Han var stor och rödlätt, och så han klädde en rosa kostym med korta byxor och illgul tennisskjorta, så att man kände bara att den här killen har ju humor och är mänsklig och är fruktansvärt smart. Jag kände bara att herregud, honom och vi har jobbat för. Och jag hade ganska dålig koll, måste jag erkänna, på Kinnevik. Jag hade inte tittat någonsin på att jobba med media. Min dröm var där att jag får jobb som trainee på Tetra Pak. Men jag kom inte vidare från andra intervjun där till min enorma besvikelse. Vad tur det. Ja, eller inte. God knows. Ja. Men då gick du i alla fall fram till Jan där, eller? Jag gick fram till Jan. Jag mötte honom flera gånger under de här 2 dagarna han var på båten. Och när han var på väg till flygplatsen så sprang jag fram med ett kuvert. Så sa jag, ursäkta herr Stenbeck, men nu när ni ska ut och resa så måste ni ha någon lite litteratur. Och så ringde han mig ner till båten dagen efter, så att när du kommer hem får du höra av dig, så får du börja jobba hos mig. Hur kändes det då?
Nej, det var jättekul och spännande liksom, men jag tror inte riktigt jag förstod hur stort det var och hur... Jag visste ju inte hur bra det skulle bli, men det blev ju fantastiskt. Det blev verkligen fantastiskt bra. Mm. Kommer du ihåg några andra sådana här takeaways som du har från honom, som du har lärt dig? Jag har ju en som jag tycker är rolig, som var den som faktiskt bestämde mig för att jag skulle sluta på Kinnevik. Vi hade varit ute och käkat middag och stod i sent på natten i köket och drack whisky. Och så frågade jag Jan så här, Jan, hur mycket pengar behöver man för att vara rik? Jag trodde att jag var väldigt rik. Jag tyckte att jag var väldigt rik. Jag tjänade väldigt bra. Jag hade sportbil med cab. Jag bodde ihop med Jan i hans fantastiska hus. Och jag hade innehav i olika onoterade Kinnevik-aktier som hade ett rejält värde. Och jag är en enkel människa från en förfallen gård i Hamsa. Jag hade aldrig funderat i termer av pengar och sånt. Och så säger Jan så här, ja, man behöver 50 miljoner. Det var så mycket, det var så stor summa för mig, det här är 25 år sedan, så att jag nästan svimmade. Så sa 25 miljoner, ja, 25 miljoner dollar. Och när man la till dollartecknet på det där så var det helt svindlande. Så jag sa, men Jan, vad behöver man 50 miljoner dollar till? Så sa han, ja men du ska ha en båt med lite besättningsmän, va? Du ska ha en lägenhet i New York, en gård någonstans, kanske ett sommarställe i Saint-Tropez eller någonting i Alperna. Du ska ha tavlor på väggarna, juveler på din fru och barnen på rätt skola. Fan, det går snabbt. Och det var för mig en tanke som jag aldrig ens hade tänkt. Nu är det så här, va? Naturligtvis behöver man inte alla de grejerna. Men jag tror att alla människor verkligen skulle tycka det var rätt kul om man hade dem. Och vetskapen att den världen faktiskt finns. Och vetskapen att möjligheterna för absolut vem som helst i världen att ta sig dit. Genom hårt arbete, genom lite risktagande och genom att konsekvent och ihärdigt jobba mot ett och samma mål. Den är ju oerhört viktig för ett samhälle. Därför att i den kraften skapas det tusentals arbeten. Det går inte att få så mycket pengar om man inte skapar tusentals arbeten. Om man inte som i Jans fall är född med det. Men för oss, för de flesta andra är ju inte födda med den typen av pengar eller pengar överhuvudtaget. Men alla vi som är födda utan pengar kan hamna där. Och där bestämde du dig för att försöka hamna där? Ja, då frågade jag, men Jan, jag skulle vilja bli så där rik, hur ska jag bära mig åt då? Då kramar han mig och så sa han, Johan, stanna hos mig i 10 år så lovar jag dig 50 miljoner dollar. Och det var ju perfekt anledning att säga upp sig. Så några veckor efter det så gjorde jag det. Och mitt resonemang för det var ju så att Kinnevik är ingen välgörenhetsorganisation, så ska Jan se till att jag tjänar 50 miljoner dollar så måste jag ju dra in det fyrdubbla för honom. Och om han tror att jag är så duktig att jag kan dra in så mycket pengar, då behövde jag inte jobba för någon. Du var så klarsyn så att säga. Nej, men jag kände mer så här att det var inte viktigt för mig att tjäna pengar överhuvudtaget. Och enormt smickrande att han trodde att jag skulle kunna tjäna så mycket. Och min vilja, mina idéer, mina tankar på att bli min egen hade ju redan liksom... Så att det blev lite grann blev det droppen som fick bägaren att rinna över. Att jag fick självförtroendet att tro på mig själv. Och det jobbiga för mig var att jag var så sjukt tacksam för Jan, vad han hade gjort för mig och för min tid på Kinnevik. Att det blev jobbigt att han blev så otroligt arg när jag såg upp mig. Han tyckte liksom att jag hade inte... Rätt roligt, jag träffade honom en gång i London. Jag åkte upp för en rulltrappa på Goldman Sachs och precis när man kommer upp så kom han gående och skulle åka ner för samma rulltrappa med Lars-Johan Jarnheim och Pelle Törnberg. Och när man träffar någon så här som man tyckt väldigt mycket om, haft en bra relation men inte sett på länge, så kan man glömma bort att man är arg på dem. Så när vi träffas så hej säger jag och Jan sken upp, hej säger han och så tar vi varandra i hand och så kommer Jan på att han är arg på mig. Och så säger jag, Jan kan vi inte träffas och käka lunch någon gång? Nej säger han och skrattar och bara vänder och fortsätter ner bort. Och så åker han ner för rulltrappan. När han kommit halvvägs ner för rulltrappan så vänder han sig om och skriker med full kraft. Då skulle du bara lura mig som du gjorde på båten. Och vad han menade då var att i mitt CV där så hade jag inte sagt att jag skulle säga upp mig efter 5 år. Så, nej men han var en fantastisk människa. Och han då satte ju... du dig hos honom ju. Alltså han tänker ju inte så med alla. Nej, men jag bodde ju ihop med honom. Så att det är klart att vi hade en speciell relation. Vi hade
Jag tror att han uppskattade att jag vågade säga emot och säga nej. Och han såg ju sig, alltså, vi är till och med lite lika varandra, jag och Jan, utseendemässigt. Och vi har samma typ av temperament och samma typ av människor. Vi hade kul ihop. Vi gillar, alltså jag gillar, sen träffas vi inte alls så mycket som jag skulle vilja träffa honom. Men jag sa upp mig en gång och då ringde Jan hem till mig och låtsades gråta. Så här. Och så, åh, du är så elak mot mig. Åh, du vill lämna. Du bryr dig inte om mig längre. Så här. Och så käkade vi lunch dagen efter. Jag, Pelle Törnberg och jag satt så här, och jag satt mitt emot Jan, och så säger Jan så här, talar om mig i tredje person som att jag inte var med. Så här, fan, man måste beundra den här, vilken jävla kille, vilken liksom förmåga att förhandla, vad han ser liksom, du är nere på knä, MTG var skakigt precis då, va? Och du är nere på knä, och då springer han fram och sticker kniven i ryggen på dig liksom, genom att säga upp sig. Fan, det är ju briljant, en sån kille måste vi ha på vår sida, Pelle. Han sa så här, Johan, det handlar alltid om pengar. Och så vände han sig till Pelle och så säger han, Pelle, nu låter du Johan skriva sitt avtal och så skriver du på. Och jag blev så otroligt smickrad av det. Det handlade inte om pengar, utan det handlade om att han var villig att ha kvar mig. Så jag skrev mitt avtal. Gick upp till Pelle Törnberg på Skeppsbron 18 dagen efter med mitt avtal i handen. Och sitter ner, jag säger, här är avtalet. Pelle tar avtalet. Tittar mig i ögonen, vänder upp sista sidan och skriver på och skickar tillbaka det. Han läste överhuvudtaget inte i vad det stod. Och det var ju liksom för mig. Så efter det så hade jag ju gått genom eld och vatten för Johan liksom. Inte för summan eller det jag skrev in, utan för att det förtroendet jag fick av honom. Och i det hade jag då skrivit att jag skulle ha ett visst antal middagar med honom och Pelle i månaden. Som att liksom det var inskrivet i avtalet, att det kunde de inte komma ifrån. Därför att det var ju av Pelle och Jan jag lärde mig otroligt mycket. Vad lärde du dig av dem? Jag lärde mig både bra och dåliga saker. Det fanns ju vissa saker som inte funkar så bra och som jag inte tyckte var bra. Det fanns vissa saker som jag i det ögonblicket när jag var där kanske inte förstod vad det var jag verkligen hade lärt mig. Men det var liksom, jag, det formade hela min personlighet och hela mitt sätt att vara som ledare och affärsman. Och, Men om vi kommer fram till ikontiden. För det känns ju som, om det kanske är en historiebeskrivning bara, men det känns ju som att ni kom fram, Framfab kom fram, många kom fram samtidigt. Var det så ni kände också, att ni var ett gäng som utmanade de fasta strukturerna som hade funnits? Nej, alltså man kan säga så här, att vi hade ju, vi talade om tur och otur innan. Och det var ju så här att, ja, det kom fram en helt ny teknologi vid ett visst tillfälle. Det kan man ju då säga var tur. Men 99% av alla människor brydde sig inte om att hoppa på det tåget någonsin, och de allra flesta efter flera år. Vi som hoppade på det här jävligt tidigt hade ju inte tur. Vi såg ju en möjlighet, vi såg en potential, vi tog position, vi tog risk, vi spände bågen. Och från början där så var Spray var först ut. Och Spray fick media uppmärksamhet. Därför att de var tidigt ute helt enkelt. Vi var tvåa ut och vi tog en position på ett mer utstuderat sätt än vad Spray hade gjort. Sen efter det började Jonas Birgersson dyka upp, och Jonas Birgersson tog en annan vinkling eller position på marknaden, och vi tre formade hela bolaget. Sen fanns det en massa copycats som ville upp och vara me too. Men vi tre bolag var outstanding, både i form av kvalitet och vad vi leverans, storlek, ambition. Kände ni er som ett gäng? Absolut. Att det var vi mot dem lite, eller? Ja, men vi, lite grann var det så att vi, ja, nej, det är inte vi mot dem, men vi kände oss mer som ett vi mot framtiden. Alltså det fanns inte så att vi var emot våra konkurrenter i marknaden, de här små copycatsen. Men vi kände att vi stod för någonting nytt. Vi förstod ju hur stort internet skulle bli. Och
att vi tre verkade i någonting som vi gemensamt förstod skulle förändra världen gjorde att vi var i en unik position. Vi kände oss unika i det vi var och vi hade en samhörighet. Jag käkade middag häromdagen faktiskt med Jonas Birgersson och det, när jag kramar honom när vi ses så känns det att han är en otroligt stor del i mitt liv. Den jag har blivit, det jag har varit med om, det jag är känd för eller ökänd för eller hur man vill ha det. Men det är ju en, det är skitroligt att träffa de här gamla när man träffar dem. Sen känner jag fortfarande en viss form av konkurrens i vem som var bäst och störst och vackrast och hade mest rätt. Vem var det då? Ja, det var ju vi. Men beskriv vad ni trodde då. När ni drog igång. Vi visste att internet skulle in och påverka allt. Vi visste att det skulle liksom förändra sättet man jobbade på, anställde, levde, bodde, hur företag skulle konstrueras, byggas, hur man skulle handla, köpa. Alltså vi såg hela den värld som vi har framför oss idag. Däremot kunde vi aldrig i vårt vildaste fantasi tro att det skulle ta 20 år att komma dit. 25. Vi trodde ju liksom att det vi har idag trodde vi skulle vara 2000, möjligtvis 2005. Och jag tror att en av människans största problem är vår oförmåga att relatera till tid. En ung människa tror att 5 år är en evighet. En gammal gubbe vet att en 5 år är så här snabbt. Va? Och för några år sedan så kom jag på, det är kanske 10 år sedan nu, men jag använder fortfarande analogin. Så kom jag på att jag är född 18 år efter andra världskrigets slut. Det trodde jag var 1000 år innan jag föddes. Nu är det 22-23 år sedan jag startade Ikon, eller vi startade Ikon. Det får mig liksom att förstå hur otroligt fort tiden går och hur svårt det är för människor att relatera och förstå det där när man är ung. Och sen sitter man där när man är gammal med vetskapen och kan inte göra någonting åt den. men ni såg det och sen så såg kommunikationsministern i socialregeringen, eller var det socialregeringen? Ja. Ines Husman, hon såg något annat. Hon sa att internet var en fluga. Hon hävdade att hon inte sagt det, men det var så hon sa det. Och jag tror liksom att dels var det naturligtvis bara oförmåga att förstå och kunna något. Jag är ren inkompetens. Men det var också en vilja och förhoppning om att det inte skulle bli som det blivit. Det här är ju en katastrof för socialismen, liksom att folk kan bli fria människor och göra vad de vill och få tillgång till information vad de vill. Och så att det går stick i stäv med det mesta de vill bygga. Tror hon var så strategisk när hon sa det? Nej, jag vet inte faktiskt. Jag tror mest det berodde på inkompetens. Oförmåga att se det fram, det som var på gång. Men det var strategiskt, inte så utstuderat strategiskt. Men de var ju rädda, alltså de är för rädda för förändring. All form av förändring skrämmer de som bygger sin makt på liksom kontroll. Därför att all förändring går liksom i en ständig strid mot ökad frihet för människan. Och ni var tvärtom? Ja, vi ville bryta alla de här gamla mönstren och förändra. Vi ville ha platta organisationer, men riktigt platta. Vi ville kunna jobba ifrån Costa Rica. Vi ville kunna spela spel på arbetstid och jobba på nätterna. Vi ville liksom verkligen bryta och vända. Och få fram, och du ser ju detta överallt i samhället idag. Idag funkar det ju att outsourca teknikutveckling över hela världen. Det gick ju faktiskt inte de första 10-15 åren. Minst då var det väldigt svårt. Men ni gjorde något helt nytt som gjorde att ni fick med er de unga människorna. Ni själva blev en slags rockstjärnor. Hur vågade ni bryta så totalt mot hur man ska driva företag? Alltså, lite grann var det ju det här att man hade fått självförtroendet under tiden på Kinnevik. Och man ska komma ihåg att nästan alla vi kom ju från Kinnevik. Alla så tror jag, som hade jobbat på Spray, va? Hela toppen där hade jobbat på Kinnevik. Nästan alla som jobbade hos oss hade varit på något vis involverade i Kinnevik. Flera av våra andra konkurrerande bolag. Så Kinnevik var oerhört centralt i det som blev hela internet. Håsen som fanns i slutet på 90-talet, även om inte internet själv, eller Kinnevik själv hade någonting direkt inom internetrörelsen. Men du vill inte säga bubbla? Nej, för det var ingen bubbla, det var ingen IT-bubbla, en finansiell bubbla inom IT-sektorn. Jävla stor skillnad. Hela IT, för det som har hänt med IT var ju helt fantastiskt.
Och det vi kan tala bubblor istället. Men det, och bubblor är nästan alltid fantastiska. Det är bara det kortsiktiga perspektivet som de gör ont. Va? De gör bara ont för de som var giriga, ville mer, tjäna mer pengar än man förtjänar på gamla pengar. Så att de som skapar och råkar ut för en bubbla får ofta sig själva skylla. Och nästan så att man kan säga det rätt åt dem. Fast det är ett negativt sätt att se det på, vi tar om det. Utan de som är med och skapar en bubbla, de ska man vara tacksamma för. Det är inte synd om dem, för de förlorade bara pengar de hade råd att förlora. Och de var ute och tjäna mer pengar än de förtjänade. Men de skapar en framtid. Första finansiella bubblan i världen var tulpanlökarna i Amsterdam på 1600-talet. De skapade världens första börs. De skapade världens första obligationer. Som har skapat oändligt många miljarder i värde för samhället och människor. 400 år senare så står Holland för 80% av den globala tulpanodlingen. Det är Hollands tredje största ekonomi. De är världens näst största exportör av grönsaker tack vare det här. För de lärde sig hur man hanterar, växer och odlar under tulpanlökshysterin. Och räknar man in det faktum att den näst största ekonomin i Holland är turism och att de flesta turister är där på våren och fotograferar tulpanodlingar, så ser man att en bubbla skapas för att människor ser att här finns det rejält riktigt värde i framtiden. Det är det som driver in girigheten, att här kan vi nog tjäna jävligt snabba pengar. Och ju längre bubblan pressas, ju mer giriga, kortsiktiga människor kommer in tills det till sist spricker. Men man finansierar genom denna kortsiktiga vidrighet möjligheten att bygga upp någonting som får rejält långsiktigt värde. Och titta på vad internet har skapat. Om du skulle säga så här, vi lägger locket på så här, vi skulle aldrig haft Birgersson, Svensson och Staffan von Holstein i samhället. Vad hade vi haft? Klarna, Google, Klarna, Skype, Spotify och de andra, då det är inte säkert. Kanske till och med troligt, för det är inget annat land i Europa som har haft den typen av internet tillväxt efteråt. Därför att inget annat land i Europa hade en Svensson, Birgersson, Staffan von Holstein. Så att, och där tycker ni att ni har fått för lite cred, ni har fått rätt mycket skit? Ja, folk har ju fortfarande dratt. Det tar 50 år innan man kan skriva historien. Och innan man kan ha tillräckligt mycket liksom förståelse för vad som faktiskt hände. Men Sverige hade ju inte varit vad Sverige är idag om vi inte hade haft internet och hela den nya teknikvåg och allt vad det har inneburit på kring. Alltså det har gjort ju, det vi gjorde, vi tre stora bolag och några andra, åt våra stora svenska industriföretag skapade ju en konkurrenskraft och en utvecklingsnivå i dem som gjorde att de i sin tur kunde växa. Så vi räddade ju gammelindustrin genom att vi såg till att de låg först i framkant av hela den här IT- och digitaliseringsutvecklingen. Det har man ju fortfarande inte skrivit någonstans om. Men allra viktigast tror jag är då inte vad vi gjorde inom, det vi gjorde inom IT-sektorn är otroligt viktigt. Men ännu viktigare var ju att vi fick massvis med ungdomar att få känsla och förståelsen av att du kan, du har det i dig. Du kan skapa din egen dröm, din egen framtid, din egen verklighet. Och den kan man ju se direkt effekt av på Handelshögskolan där man 4-5% ville bli entreprenörer för 25 år sedan. Och idag är det 70-80%. Men jag tror att man kommer att se väldigt mycket, man kommer att kunna liksom läsa ut väldigt mycket av vad som faktiskt hände om 50 år. Problemet är ju att många av de här databaserna, Google, får bara behålla informationen i 12 år. Så väldigt mycket av det som man skulle kunna forska på är borta. Det finns ju fortfarande mikrofischer och så vidare. Och med rätt AI-produkter kanske man kan få fram det. Men det kommer att finnas forskare som berättar om det här om 50 år. Och då kommer de göra en annan verklighet än vad det kanske är nu då? Absolut. Men ångrar du att du själv var så, eller hur kom det sig förresten att du själv byggde så mycket varumärke på dig som person? Jag var så otroligt besviken, bitter och arg på det jag upplever som 70-talet och socialdemokratin. Att den befrielse och den uppväckelse som jag upplevde genom att få komma in i det privata näringslivet på Kinnevik och genom entreprenörskapet
jag kände bara att det här måste jag sprida till fler. Det är liksom, jag kan inte sitta här och ha den här kunskapen och vetskapen och bara njuta av frukterna själv och inte bry mig om andra. Utan jag såg det som min uppgift att dela med mig av entreprenörskapets evangelie och frigöra människor och ge dem möjlighet. Och det, jag kan ångra att, kan du inte hålla truten Johan så att du inte får massa journalister bli arga på dig, och kan du inte bara göra ditt jobb, tjäna pengar och vara glad, då hade ju mina barn haft en mycket tryggare och bättre framtid än vad de har idag, och jag hade bott bättre och ätit godare. Men ångrar jag att jag har gjort det? Nej, för jag vet att jag har inspirerat mängder med unga människor att bli entreprenörer och att tro på sig själva. Jag vet att jag har gett människor hopp och energi, och jag har hjälpt mängder med entreprenörer med mina nätverk och mina erfarenheter. Och det är jag skitstolt och glad för. Hur mycket rockstjärna var du mellan 99 och 2000, 2001? Jag lät det faktiskt aldrig stiga åt huvudet på mig på det viset. Jag är otroligt förälskad i min fru, det är min bästa kompis, jag älskar mina barn, jag älskar min familj och mina vänner. Jag har varit trygg i min tillvaro, att jag har aldrig liksom gått ut och varken utnyttjat eller levt det här som jag kanske skulle kunna gjort i viss utsträckning. Sen ska jag inte säga att det inte alls steg mig åt huvudet, för att det gjorde det absolut. Vi hade rätt. Nej, men vi hade rätt i alla förutsägelser vi hade haft i 7-8 år, och då är det lätt att tro att man har rätt i allting going forward också. Så att man utspelar mot Göran Persson exempelvis att han är den dummaste människan i världen och sådana grejer som du sa. Nej, han är inte den. Men alltså, jag är ju en emotionell människa som säger mig ibland saker. När jag då var, jag var ju så här, jag vet inte om jag hade ADHD eller vad, vilken bokstavskommunikation det var när jag var liten. Men då kallar man för dålig impulskontroll. Och jag har fortfarande dålig impulskontroll. Jag kan säga sådana saker. Det är klart att han inte är den dummaste människan i världen. Han är säkert ganska intelligent. Men det gör ju bara saken värre. Att vara intelligent och sen vilja driva så otroligt vidriga saker som han drivit. Bara för sin egen makt och vinnings skull. Utan att överhuvudtaget tänka på andra människors väl och ve. Det är ju mycket mer sympatiskt då att som jag bara tänka på andra människors ve och skita i hur det går för mig själv. Så att han har varit cynisk, egotrippad, egocentrerad och bara att vilja att säga sitt partis makt och härlighet när han sitter på sin härgård nu. Och skitit fullkomligt i vad det har kostat folket. Jag hade också kunnat sitta på en härgård med och varit rik och glad, men då hade vi inte haft så många entreprenörer som vi har. Men det var ju några excesser ändå. Jag menar, den här gula Ferrarin som kraschade i... Hur fan var det? Nej, jag har aldrig kraschat den. Men jo, men absolut. Och jag tycker så här, det är så roligt. I svenska tidningen säger man levde lyxliv. Det är liksom, det är nästan som att mördade 47 personer på en eftermiddag. Alltså leva lyxliv är ett skällsord. Den här jävla sossepressen vi har i Sverige. Men alltså leva lyxliv är ju fantastiskt inspirerande. Och resultatet av någonting jävligt bra om världen hade fungerat som den ska. Du jobbar jävligt hårt, du får en massa belöning och du lever lyxliv. Kan det vara vackrare än det? Därför att om du jobbar jävligt hårt, levererar jävligt bra och tjänar mycket pengar, då har du ju skapat arbetstillfällen, skatteintäkter, möjliggjort för folk att ha det bra. Problemet är snarare när det finns en massa människor som inte förtjänar pengarna som lever lyxliv. Det kan reta mig. Och det som retar mig... Jag tycker att det är vidrigt att en socialdemokratisk statsminister går runt och leker godsherre på en härgård och har privatchaufför. Och liksom, därför att det är falskt, det är skenheligt. Det är liksom, och han har gjort det här avsiktligt. Va? Istället för att säga så här, alla som jobbar hårt nog, alla som vill nå tillräckligt mycket, som kämpar och kan få leva på gods, vara godsherre och gå runt och jaga och köra och ha privatchaufför. Det är ju mycket trevligare att säga att nej, stanna ni här nere på golvet. Va? Tryck på knappar, dra i spakar, ni är värdelösa, ni kan ingenting. Liksom. Så kan jag få makt så att jag kan bo på härgård. Det är lite äckligt. Men vad var det som provocerade med dig då? Det vidrigaste typ av socialdemokrat jag vet, det är en framgångsrik socialdemokrat. Jag kan förstå socialdemokrater som inte är så framgångsrika. Därför att de är lurade och tror att de inget kan och tror att
intelligens är viktigt. När jag vet att intelligens är fullkomligt oviktigt. Det finns ingen som är smartare än den som jobbar 2 timmar mer om dagen. Så en framgångsrik socialdemokrat som tycker liksom jag är bättre än alla andra. Det är synd om alla andra. Jag är av Gud utsänd bättre. Så som Henrik Schiffert säger, det är synd om er som inte är så roliga och intelligenta som jag som kan göra så bra grejer. Utan, det är för mig vidrigt. Jag är absolut inte bättre än någon annan. Inte sämre än någon annan heller. Och ingen annan är det heller i min värld. Alla kan som kämpar vill. Och sen har vissa otur, tough luck, åtminstone försökte du. Och resan är ju mödan värd. Men varför provocerade du då? Eller vad var det i dig som provocerade? För det var ju som du säger, några journalister som också ville tysta dig lite. Ja, men jag tror så här va, dålig impulskontroll. Att jag liksom säger att Göran Persson är dummast människan i världen. Det är liksom inte, det är inte smart. Jag menade inte att vara elak. Jag menade det är liksom det metafor för mig va. Det är liksom det är ett känsligt. Jag är en känslomänniska. Jag har bott 8 år i Spanien. Jag är liksom jag vill gestikulera och skrika och skälla och jag vill provocera för att jag vill ha diskussion och dialog. Kan du komma på något annat som du sa? Som du känner efteråt. Ah. Ja, jag tror jag jämförde Göran Persson med Pol Pot. Och jag kommer inte ihåg vad det var. Men så att, jo, men jag har sagt mycket dumt. Jag har sagt mycket dumma saker. Men om man har lite, det är ungefär som vissa människor inte förstår att Zlatan har världens humor. Inte för att göra någon jämförelse med Zlatan. Men Zlatan har ju en fantastisk humor. Om man retar sig på att han säger att du talar ju med Gud. Då har man ju ingen humor. Så att jag har gjort många av mina dåliga uttalanden i syfte att ha humor. Och att väcka liksom debatt och provocera för att liksom få folk att... Så liksom... Men det är klart att jag säger massvis med dumma saker och att jag borde hålla tyst. Liksom. Men det blev ju också väldigt intressant för medierna genom att du var en sån frispråkare. Jag menar... Jag får ju ofta till att du var en av de första jag intervjuade när jag började ge mig in på den banan. Och det är mycket lättare att intervjua dig. Det trodde inte jag då för man var lite nervös och bla bla bla, för du var känd och så. Men att intervjua dig var mycket lättare, visade sig, än blomsterbudet eller den som var frisersalongen. För du visste ju hur du skulle uttrycka dig. Du öppnade munnen så blev det en rubrik. Men det var ju lite uttänkt också, antar jag. Nej, det var det inte. Jag tror bara det att jag inte tänker. Alltså jag tror det är en del av min bokstavskombination. Jag har dålig impulskontroll. Och sen brinner jag ju. Jag säger ju de saker jag tror på. Jag brinner för det jag vill skapa och förmedla. Människors positiva kraft och förmåga. Och, så att... Det finns grejer jag har ångrat att jag sagt. Varför? För att jag kan läsa intervjuer med mig själv. När de skriver om vad jag säger. När de tolkar det jag säger. Ofta avsiktligt. När de vill tolka det på ett visst sätt. Men framförallt är det så att jag, liksom, jag är lite grann som skorpionen och grodan. Har du hört historien? Skorpionen och grodan står vid en flod och tittar över på den andra sidan och grodan tittar på skorpionen och så säger han, om du lovar inte sticka mig så kan du få rida på min rygg över. Okej, säger skorpionen och så hoppar han upp på ryggen och så simmar de. Om de kommer halvet över så sticker skorpionen grodan. Och så säger grodan, men fan, nu dör vi ju båda två, varför det? Nej, det är min natur. Ja, det är din natur. Det är min natur. Ja. Men vad var det som provocerade, tror du då? Vad som provocerade mig till att bli... Ja, men vad som provocerade i dig, så att säga. Till att typ... Ja, men vi brukar ju prata om Kardhammar då, till exempel. Ja, men jag tror så här, va, att om man har varit socialist i väldigt många år. Hjärntvättad in i socialismen. Lurad in i att tro att socialdemokratin var bra. Att Olof Palme var en bra människa. Att... Alva Myrdal var en bra människa. Hon lurade in att tro på den här skiten, att det faktiskt var någonting. Och sen kommer någon ut som inte gått i bra skolor, inte är född med pengar, inte är adopterad liksom. Och kommer ut och säger att
fan du kan. Det är liksom tro på dig själv. Det var ju otroligt provocerande. Plötsligt, tänk alla de som var 50 år gamla och sagt att herregud, jag har inte lyft ett finger i hela mitt liv och nu säger han att nu har jag det som jag har det för det är mitt eget fel. Det är klart att de kände sig jävligt trampade på tårna och lurade och egentligen borde de bli arga på Stefan Persson och Olof Palme och de här som hade liksom lurat dem. Men de tog ut sig liksom, det är jävligt svårt att lära gamla hundar sitta. Så de tog ut deras frustration över, alltså jag kanske, nu är jag lite där och raljerar igen. Jag tror att jag var väldigt provocerande i att jag gick ut och talade tvärt emot allt det de stod för. Det är ju inte så att jag bevisade för dem att jag hade rätt. Men jag trampade på det som var heligt för dem genom att lyfta upp sånt som de... Alltså jag vände upp och ner på saker på ett sätt som var provocerande för dem. Mm. Och framförallt de som hade jobbat inom... var jobbat aktivt med det här i så många år. Liksom. De såg mig rasera deras livsdrömmar. Beskriv verkligheten när Johan Stolf von Oersten var på toppen av karriären. Hur såg veckorna ut? Liksom? Toppen var ju så fruktansvärt kort. Mm. Alltså, det var ju så fruktansvärt kort. Det fanns bitar av den här som jag inte alls gillade. Det höll liksom, hade den där toppen stannat där den var, hade det varit bra? Nej, jag tror inte det. Jag tycker det var bra att bubblan hände när den hände. Det gav mig insikter och distans och en ödmjukhet inför livet. Utan att förstöra min kampglöd och vilja att få det bättre för människor. Men det fanns vissa roliga bitar. Jag hade ett bolag som hette Let'sBuy.com som... gjorde att jag en gång blev uppringd och inbjuden till Oscarsgalan i Los Angeles. Så jag flög via, vi bodde i Phuket och jag flög via Frankfurt och New York till Los Angeles. Min fru via Taiwan och Los Angeles. Och så möttes vi där, så bodde vi i en svit på Bel Air Hotel. Och vi hade tre dagar hade vi en stretch limo med chaufförer. Vi åkte runt en sån här packe med inbjudningar på olika middagar och fester. Vi åkte runt och träffade alla... stjärnorna. Vi satt mitt i smeten precis bakom Keanu Reeves som vann det ena priset efter det andra för vad heter den filmen? Matrix. Vi ställde oss upp och gjorde high five med dem när de skulle upp och hämta sina priser. Det var ju fantastiskt roligt. Och tidningar, vilka tidningar var du på omslaget på den här tiden? Nej, jag kommer faktiskt inte ihåg. Alla de bitar, det var ju oviktiga grejer. Men det kan inte vara? Ja, jag måste säga att jag tycker att det var det. Jag tycker inte det är oviktigt att jag fick pris som Technology Pioneer av World Economic Forum. Det är jag sjukt stolt över. Global Media Innovator av Forbes International och Advertising Age. Alltså de här priserna och utmärkelserna för inbjuden och föreläsa på Knowledge Forum i Korea. De bitarna, eller föreläsa på Harvard och Stanford och MIT, det är stora grejer i mitt liv. Men liksom en artikel i Wall Street Journal eller Financial Times eller en intervju i ABC News och CNBC och sånt där, det ger mig ingenting. Jag har ingen, folk tror att jag gillade rampljuset. Aldrig varit så intresserad av rampljuset. Jag hade egentligen aldrig behövt se mig själv på bild, jag är inte särskilt vacker. Vad jag är intresserad av är att få ut mina budskap. Det är viktigt för mig. Jag föreläser hellre inför 15 vd:ar på stora företag än att jag ser mig själv på framsidan av någon tidning. Det liksom ger mig idéer. Så det finns många sådana missuppfattningar om vem Johan Stahl är. Jag tycker att jag är en öppen bok och jävligt tydlig i vad jag står för är. Och jag svarar på frågor och jag snackar på tills man tröttnar på det liksom. Ändå blir jag så jävla misstolkad, för folk ska alltid in och försöka liksom, han har nog någon annan agenda, man måste nog tolka det här, för vad är det han egentligen försöker, hur försöker han manipulera, jag har inga sådana. Men oftast, det bygger jag bara på att ofta, de som hamnar på omslaget på Forbes och Veckans Affär och Djurvital, är ju ofta sådana personer som gillar det. Annars hamnar man inte där, för det krävs så mycket för att hamna där, tänker jag. Nej, men jag tror så här att
om du, jag tror så ofta det är så här, du går med på att vara på en bild på Forbes omslag därför att du vill att ditt bolags aktie ska gå upp. Och därför att du vill att om bolags aktie går upp kan du få in tillräckligt mycket pengar för att bygga ditt bolag till att bli ett fantastiskt bra bolag. Syftet är alltid att bygga det fantastiska bolaget. Och sen har du, ja, jag får mer kunder om jag är i press, jag får mer pengar om i aktien om jag får press. Jag får, och så bygger du din plattform, men det där är nästan ett nödvändigt ont. Målet är ju att bygga, jag vill bli, ha världens bästa organisation där folk älskar att jobba och vara, vilket vi gjorde. Jag ville bygga världens största bolag inom den här industrin, vilket vi gjorde. Jag ville bygga världens bästa produkter och kvalitet på produkterna, vilket vi gjorde. Och sen glömmer folk bort det där, titta bara på aktiekursen. Jag var aldrig ute efter att det skulle bli världens högst värderade bolag. Så att vi, ja, utan vi var ju bara tvungna att ha en hög värdering i relation till våra konkurrenter så att vi hade finansiella medel för att kunna konkurrera med dem på lika villkor. Fråga mig om jag hade hellre haft en värdering på 1 miljard eller 30 miljarder kronor och haft bolaget kvar idag. Så att, men hur mycket var det värt när det var som... Jag vet inte om det var 30 eller 40 miljarder, men 30 eller 40 miljarder. Så att det är ganska mycket pengar. Men och du hann inte sälja då? Ville inte sälja heller? Nej, jag ville inte sälja. Jag hade egentligen helst velat bygga det där bolaget för resten av mitt liv. Men de finansiella marknaderna är helt felkonstruerade idag. Entreprenörerna får alldeles för lite ägande, alldeles för lite makt över sina egna bolag. Riskkapital ska vara glada för att de får vara med. Och sättet med VC-industri idag som får andra människors pengar för att sitta som gudar i bolag och bestämma över framtiden och bara tänka på en exit, vare sig den är långsiktig eller kortsiktig, och då talar de långsiktigt 10 år, är bedrövligt. Bolag ska se ut som IKEA. Ingvar Kamprad lägger 80 år av sitt liv, nästan hela sitt liv på bolag, äger 100% när han dör. Därför älskar jag det som händer nu med kryptovalutor och blockchain. Och jag hoppas vid Gud att man inte reglerar bort möjligheterna för entreprenörer att resa kapital utan att släppa delägarskap. För kapitalet har ingen rätt till delägarskap. De har rätt till avkastning på sitt kapital, men de har inget rätt till delägarskap i entreprenörens bolag. Men du såg en jobbvardag utan, för det kändes som du körde ganska hårt. Jag körde fruktansvärt hårt. Och det är lite grann det jag menar med när folk säger att man hade tur. Herregud vad vi jobbade hårt. Alltså det fanns ju gånger där man jobbade rakt igenom dygnet liksom. Och vi hade kontor från San Francisco i väst till Hongkong i öst. 32 kontor i 21 länder. Jag var ansvarig för internationella operations. Jag kunde inte vara på ett kontor i månaden. Så dag och natt, fruktansvärt hårt. Stora beslut, stort ansvar. Många människor var ansvarig för. Och ständiga problem i den här växtverken som fanns. Så att det här, alltså när Veckans Affärer skrev för ett tag sedan så här, de intervjuade någon Jeppe som ingen hört talas om någonsin från Chalmers i Göteborg. Så här, ja, de rekryterade killar med coola namn från rätt stadsdelar. Ja, det är så man bygger ett bolag med 3500 anställda, 32 kontor, 21 länder och 3 miljarder i omsättning på 5 år. Alltså, för att man ska kunna bygga ett så bra bolag som Icon blev så finns det 6 grejer som måste hända. Man måste först och främst, alla de bästa måste vilja jobba hos dig. Sen måste alla de bästa stanna kvar hela tiden, för det är fruktansvärt dyrt att rekrytera folk och ännu dyrare att tappa folk. Sen måste du vinna alla upphandlingar, för om en upphandling tar 2-3 månader så är det så mycket tid och så mycket pengar du förlorar på det. Och sen måste du kunna växa de här kunderna från små ingångskonsultuppdrag till gigantiska, och sen får du aldrig tappa en kund. Så enkelt är det. Och sen är det ännu bättre om man kan producera IP i ett land som du kan exportera ut till de andra länderna och återanvända för att få högre marginal och omsättning. Vår strategi var ju att vi tog svenska posten från 250 000 kronor första året till 40 miljoner om året 3 år senare. Så tog vi in och tog franska posten. Köpte ett litet bolag som hade fått franska postens första kontrakt och växlade upp dem mycket, mycket snabbare än vi hade gjort i Sverige. Och återanvände en stor del av det IP vi hade tagit fram i Sverige. Och så gjorde vi detta i land efter land. Briljant!
det gör man inte bara på att hitta lite coola killar med rätt namn från rätt stadsdelar. Utan vi jobbade oerhört hårt. Vi hade oerhört duktiga människor som jobbade lika hårt allihop. Jag brukade gå ut och säga att man rekryterar alltid bättre folk än dig själv. Börjar du få låg nivå och få alla att göra samma sak så blir det sist jättebra. Jag brukade säga att om jag skulle söka jobb på Ikon hade jag aldrig fått jobb. För att de rekryterar bara så jävla bra folk. Jag var tvungen att starta det. Mycket av det är sant. Folk har så mycket mer i sig än vad de tror. Under rätt förutsättningar växer människor. När folk växer och tar ansvar blir det jävligt bra. Vi byggde en fantastisk företagskultur. Och tittar man då, om man går in på LinkedIn idag till exempel och skriver Ikon Media Lab och så bara tittar man på vad folk gör idag som jobbar på Ikon, så tappar man ju hakan. Så inte bara jag jobbade hårt, alla jobbade hårt. Alla på hela Ikon, i hela industrin, på Framfart, på Spray, på våra konkurrenter, alla jobbade häcken av sig. Är det bra då? Det är fantastiskt. Vi förändrade ju Sverige. Vi bröt upp gamla mönster. Vi tvingade hela Sverige fram i en ny dynamisk situation. Vi visade liksom play hard, work hard. Va? Kung på natten, kung på dagen. Vi förändrade Stockholms nöjesliv och krogvärld och industrivärld och rekryteringsvärld. Alltså allting på att vi fick Sverige från att gå i en grå och trist. Alla måste jobba 8 timmar om dagen. Va? Sen ska man hem och ha tråkigt. Istället för att ha skitroligt på jobbet, kunna jobba många timmar du ville och sen gå ut och ha roligt på. Alltså, det var så mycket som hände i de här åren som var så jävla bra för Sverige att det går liksom inte bara att titta på internetkonsulterierna, hela jävla internetmarknaden, utbildningsmarknaden, jobbmarknaden, nöjeslivet. Mm. Men blev det inte, det var inte jobbigt att jobba så mycket då? Jo, jättejobbigt. Men liksom, alla människor måste ta sina egna beslut. Jag lever efter devisen att rather burn up than to fade away. Det är ett ansvar jag måste ta gentemot mina barn och min familj. Men jag vill leva det livet. Det måste vara min rätt att göra det. Precis som det är någon annans rätt att ligga hemma på soffan och kolla Tipsextra och käka chips och bli övergödd och dö för tidigt. Det är deras beslut. Men när jag hängde med dig i början så ringde du din telefon. Det gör väl fortfarande, men jag tänker att den gjorde det varje då. Du hade ju typ 2 telefoner och de ringde parallellt hela tiden. Ja. Och du svarade hela tiden så, trots att du satt i ett möte och sa att jag ringer upp om 5 minuter till alla. Ja. Det kan ju inte, hjärnan måste ju gå sönder till slut ju. Jag vet inte. Jag hade ju min första nästan hjärtinfarkt när jag var 39 och upp akut och hade fått en förträngning i hjärtat. Så jag gjort en sån här ballongsprängning. Så att det är klart att det inte var nyttigt och bra kanske. Men skulle jag vilja gjort det annorlunda? Nej. Jag har haft världens bästa liv. Jag har världens bästa fru. Världens bästa barn. Jag har sett mer än de allra flesta. Been there, done that. Trying the rest tomorrow. Liksom, det är mitt liv. Jag respekterar alla andras val. Och alla andra som har... Det finns en del saker som jag har jättedåligt samvete för. Så här. Jag har en kollega till mig som vi pluggade ihop på universitetet. Jag tror hon är vd. Hon har varit vd på Filippa K. Nu är hon marknadschef på Daniel Wellington. Jag satt och sa till henne så här att jag tycker så jävla patetiskt. Så folk bor liksom i Djursholm och sen så åker de ner i karavan med sina grannar till Torekorv och så sitter de där med samma grannar de har och sen så åker de till Åre på vintern. Men fy fan vad inskränkt och tråkigt. Och så säger hon så här, just nu sitter du och pissar på hela mitt liv och jag bara, jag menar aldrig att säga någonting för att vara elak eller vara... såra någon, vilket jag naturligtvis gjorde i hennes fall där. Och det är inte det jag menar. Det mer jag menar där är, det är inte mitt liv. Det är inte mitt liv att gå på en fabrik och dra en spak och gå hem och kolla på Tipsextra. Det är någon annans liv. De väljer säkert det livet. Och då är det, så länge de är lyckliga och glada, så är det livet minst lika bra som mitt liv. För jag är lycklig och glad i mitt liv. Men du fattar att du låter ganska spetsig. Jag förstår det och då är jag klumpig och har dålig impulskontroll. Och jag ber om ursäkt för alla jag har trampat på tårna. Jag ber om ursäkt för alla människor som jag har trampat på tårna genom att
Och det är inte, det är aldrig min avsikt. Min avsikt är att få människor att förstå vilka möjligheter som finns. Utifrån det perspektivet måste man fatta sina egna beslut och ta konsekvenserna av resultatet av de besluten. Om hon är lycklig med Djursholm, Åre, Torekov och har ett fantastiskt liv, så jag är jätteglad för henne och jag vill icke illa. Men jag skulle hellre dö än ha det livet. Mm. Jag trivdes inte i förorten för jag vill inte att folk ska sitta och nicka och hålla med varandra. Jag vill ha sossar jag kan bråka med, invandrare som kan inspirera mig, ungdomar som kan lära mig nytt och gamla som kan ge mig erfarenheter. Jag vill ha mångfald i varje situation i mitt liv. För att jag är nyfiken och intresserad. Jag vill inte ens åka tillbaka till samma turistställen eller samma... Förstår du vad jag menar? Ja, jag fattar. Men hur nära var det att du sålde ikon när det var sån... För det var väl några tillfällen? Ja, herregud. Jag vet vad du tänker på. Vi var minuter ifrån att sälja ikon på absoluta piken till över 100% över vad kursen stod på då. Det var alltså eftersom jag inte kommer ihåg om det var 30 eller 80 miljoner, men kursen var 320 kronor. Jag tror att budet var på 720 kronor aktien. Alltså en affär i 70-80 miljarder kronors klassen. En av de största industriförsäljningarna i svensk historia. Och vi var minuter ifrån att göra det. Ska jag berätta historien eller? Det vill vi ju. Det vill ni höra. Det är första gången den berättas publikt. Vi hade varit flera gånger över i Boston och träffat det här fantastiskt bra bolaget. Kanske industrins bästa bolag. De kom från mer teknikhåll än vad vi gjorde. De var mycket större än vad vi var. Men de hade inte alls det internationella nätverket som vi hade. Vi hade varit hos dem flera gånger. De hade varit hos oss. Och nu kom de över med hela sitt due diligence team. VD:n, ekonomichefen, deras creative director och ett gäng advokater som skulle skriva avtalen. Vi samlades på vårt kontor, vi gick igenom hela dagar, gjorde hela processerna och vi skakade hand om detaljerna i kontrakten. Vi skulle gå ut och käka en signing dinner medan juristerna skulle jobba igenom hela natten. Vi skulle träffas 8 på morgonen och skriva på papperna och 9, 10 och 20 skulle de ta SAS-planet tillbaka till Boston. Vi är glada, vi är upprymda, vi är lyckliga, vi är väldigt, väldigt nöjda med den här affären. Hälften skulle vara i cash, hälften skulle vara i aktier, vilket innebär att den försäljningen skulle gjort mig till en industriell hjälte i Sverige för all framtid. Vi går ut och ska checka signing dinner på Sturehof och kommer in innanför dörrarna och upp till vänster sitter Peter Wahlbeck som jag gick i gymnasiet med på Sannapskolan i Halmstad. Vi hade gympat tillsammans och så skriker "Hallå Johan!" på riktigt god halländska. Det är ju Bengan Johansson, Björn Nordstrand, Peter och jag som talar bredast halländska. Och "Hallå Peter!" säger jag, så går vi fram och sätter oss vid vårt bord och sätter oss och snackar. Och skrev man en affär i 70-80 miljarder kronors klassen så dricker man liksom ganska fina viner. Så här. Och plötsligt så dyker det upp en flaska sur Rioja från, och så säger servitören "Åh, mannen här uppe skickar in den." Där sitter Peter och vinkar och skriker och har sig. Och vi skålar lite snällt med honom liksom och börjar skratta. Och plötsligt kommer Peter ner och sätter sig vid vårt bord. Och så säger han att, börjar han tala, "I don't know if you know, but Johan is a great entreprenör in Sweden, internetguru, and I'm very famous movie star, TV star as well." Och de andra skrattar lite grann, så "oh, that's funny," så här liksom. Och plötsligt så börjar de skratta lite åt Peter och inte med honom. Och Peter känner nog av det där, och det finns ju ingen som blir så arg som Peter när man inte skrattar åt hans skämt, utan, eller med hans skämt, utan åt. Så plötsligt så säger Peter så här till att, och då är det så här till historien så här att VD:n för det här bolaget hade ett namn som Goldstein ungefär. Och så ut som man skulle karikatyrmässigt kunna rita upp en sådan person. Och deras chief financial director, han var absolut kolsvart. Så djupaste, inte som en afroamerikan utan som riktigt svart. Och deras creative director var så stor som bara en midwestern guy kan vara. Så han satt på 2 stolar. Och vi var 4 stycken på vår sida. Och så säger Peter Wahlbeck plötsligt så här, "You know, Johan and I, we should start a political party." Alltså världen så här svengelska med halländsk dialekt.
Och så säger Jeff så här, oh, you should start a political party. Oh yes, we should have start the Nazi Communist Party. Och Jeff tittar på mig med stora ögon och tittar med stora ögon på Peter Wahlbeck och säger, a Nazi Communist Party. Och jag försöker liksom blanda mig in. Oh yes, skriker Peter, and we should have a Führer and everything. Och innan henne säger någonting så säger Jeff, and who should be the Führer? Och Peter säger, I can be the Führer. Så han säger, I can be the Führer. Johan can be the Führer. The Jew, säger han och pekar på Jeff. The Nigger, och even the fat guy. Det här gick på sekunder. Vi hann inte bryta oss in. Vi hann inte säga någonting. Det blev bäcktyst. Ingen skrattade. De ställer sig upp. De tar, alla vi går ut. Vi lämnar bordet. Vi går ut utanför. Vi ber så mycket om ursäkt. Så att det hela blir väldigt pinsamt. Och väldigt ledsna för det här. Och de, vi ses imorgon. Så här, de går artigt därifrån. Vi lämnar dem. Vi går in och tar notan och avslutar middagen. Och på morgonen så dyker de inte upp vid signeringen. De har bara åkt rätt ut till flygplatsen och flugit hem till Boston. Hör aldrig av sig igen, svarar aldrig igen på e-mail. En sjuk historia. Så här nära från att vara total hjälte till att kallas för luftslott och IT-bubbel i resten av mitt liv. Spray å andra sidan lyckades sälja sitt bolag till Razorfish några månader innan... innan kraschen och anses vara hjältar och blev jätteförmögna. Razorfish gick sedermera i putten eller köptes upp för en krona av Microsoft för att räddas. Så om man lyckas sälja så är man en hjälte. Om man inte lyckas med det så spelar ingenting vad man har byggt och gjort och skapat någon roll. Jag gillar inte det här med att pengar är det enda som ska vara avgörande om man har varit framgångsrik eller inte. Har jag varit framgångsrik? Jag har varit sjukt framgångsrik. Jag har tagit mig från Holm utanför Halmstad till att bygga bolag i 26 länder med tusentals anställda. Rest och sett och gjort allting. Kan jag få vara min egen domare av huruvida jag har haft ett bra eller dåligt liv och huruvida jag har varit framgångsrik eller inte? Det är inte bara pengar som gäller. Det roliga är att det är bara för sossar som pengar är det viktigaste alltid. Det är bara de som bara tänker på det. En del av det som du beskriver nu som är en utav legacyn, för jag vill ju vara lite, vad ska jag säga, mer nyanserad och säga att du har ju många fans också, så att säga. Men om man tänker den här artikeln då, Peter Karlhammar, berätta om den. Plötsligt så ringer det folk till mig. Först var det en god vän till mig som hade en liten PR-firma som sa så här, Johan, du måste akta dig i press och media vad du säger nu. Du har blodhundarna ute efter dig. Och kanske var jag då lite, vi talade innan om hur det var på piken, om jag hade blivit liksom fartblind, om jag hade fått storhetsvansinne. Men kanske var jag lite naiv där. Eller nej, jag var jättenaiv där. Och plötsligt ringer någon mig, en sekreterare ringer från, eller en receptionist ringer från Ikon Sverige och säger, Johan, det ringde en journalist hit och frågade om du hade tafsat på personalen, på personalfesterna och sånt. Och jag förstod liksom att det här var på riktigt. Så jag tog reda på vad den här journalisten hette. Och så ringer jag upp till honom och tänker, eftersom jag vet att jag är en god människa, så tillvida att jag har alla brister som alla andra, men jag vet att jag vill väl med allt jag säger och gör. Min ambition är att frigöra människor, få dem att tro och så vidare. Så jag tänkte så här, får han bara träffa mig? Får han bara se och uppleva Ikon, hur personalen mår, hur vi jobbar med våra kunder, hur nöjda våra kunder är, så kommer jag att vända honom och så kommer han att skriva en positiv artikel. Så jag bjöd ner honom till Singapore och så fick han spendera några dagar med mig. Vi åkte till Singapore, till Hongkong. Oh boy, snacka om att begå självmord. Det var liksom... Och efter den artikeln så fick svenska bolaget aldrig någon ny kund i Sverige. Och vi tappade många av våra existerande kunder. Vad skrev han i artikeln då? Men alltså, det var ju, jag hade löpet 5 dagar i rad i Expressen. Och det finns ingen icke-kriminellt belastad människa i svensk historia som har haft... Jag har inte ens haft... Liksom, man har aldrig ens ifrågasatt någonting om mig lagligt sett. Jag har liksom inte 5 dagar uthängd som en hund på löpsedeln. Fruktansvärt jobbigt. Personalen i Sverige grät.
när vi kom hem till Sverige, jag och Jessica, så gick Jessica med liksom stora svarta solglasögon och det blev helt tyst på Arlanda liksom, och folk bara satt och pekade finger. Jag såg hennes tårar rinna under glasögonen och så här, fy fan vad det var jobbigt. Och så mycket lögner, så mycket förvridningar och sanningen, bara därför att han hade haft en tes som han följde till fullt och prickar. Han visste vad han ville skriva, han sökte bara efter att få bekräftelse på det han hade bestämt sig för att göra. Och han är skyldig till att 250 människor i Stockholm förlorade sina jobb. Det bästa av våra 32 kontor fick läggas ner på grund av hans nidlingsartikel. Vad stod det? Jag kommer inte ihåg allt, men jag kommer liksom ihåg sådana här saker. Vi sitter och snackar så här och jag är öppen som vanligt. Han frågar mig så här, men hur var du som tonåring då? Nej, men jag hade mina demoner som alla andra. Och då skriver han rubriken, Johan var jagad av demoner som tonåring. Alltså, du kan ju liksom välja det. Om man plockar ut mina svordomar, om man plockar ut mina påhopp. Och så, om man inte sätter in dem i en kontext, om man inte vill förstå vad det jag försöker säga. Ja, men då kan man ju liksom säga att jag var jagad av demoner. Vilket jag naturligtvis inte var. Jag vet inte ens vad en demon är, utan det är ett uttryck som jag har hört. Jag hade mina demoner som alla andra. Och det sårar mig något fruktansvärt liksom. Vi hade en kille som hette Alex Nieminen som ägde ett konsultbolag i Finland som vi köpte väldigt tidigt, redan 97. Så han var en av de absolut största ägarna i hela Ikon. Och han tjänade otroligt bra pengar och han var väldigt förmögen på pappret under den här perioden. Vi ska ha en konferens i Hongkong. Och Alex flyger ner och har inte hunnit äta och, eller vad nu var för någonting, och ska hålla lite föredrag och åker rätt in och går upp och ställer sig på scen. Och så hoppar han upp på scenen för snabbt så han får blodsockerfall och svimmar. Och så ställer han sig upp och så fortsätter han be så mycket om ursäkt, tar ett glas vatten och så liksom kallt, varmt och så här. Det här kunde ha hänt vem som helst. Jag har aldrig sett det hända någon vid något annat tillfälle. Men Kardhammars tolkning var så här. Här arbetar han sina anställda så hårt att de svimmar. Eller att de faller medvetslösa till marken. Alltså, men liksom han verkligen, allting var vridigt. Varenda ord i artikeln är sida efter sida efter sida. Vi åker ut till flygplatsen för att flyga till Hongkong. Och är bokade i business class. Och när vi kommer ut dit så är planet fullt och de säger så här, ja, von Holstein, du har blivit uppgraderad till första klass, vilket är ganska naturligt eftersom jag hade guldkort och var liksom frequent flyer, det hände hela tiden. Det hände inte hela tiden, men det hände. Och då säger Kardhammar, åh, men då bokar jag också på mig en förstahandsgrund så vi kan sitta tillsammans. Och så åker vi dit. Jag tycker då det är spännande och roligt att åka first class, vilket man inte brukar göra. Och då sen kan jag få ta en bild på dig här när du sitter här med glas champagne. Jo visst, säger jag så här och så ler jag glatt så här, och så skriver det i rubriken. Här sitter han och vältrar sig i lyx på aktieägarnas pengar. Ja, Ikon Asien var ett separat bolag från Ikon Sverige. Jag hade finansierat upp Ikon Asien med mina egna pengar och gett Ikon Sverige 25% av ägandet gratis för att jag skulle få använda namnet Ikon i Asien och använda mitt eget strukturkapital som jag hade tagit fram. Och då sitter jag där och vältrar mig för aktieägarnas pengar. Alltså, det är klart att alla tyckte, ja, men det här vill inte kunderna vara med och betala. Det här vill inte... Men liksom, så att... Nej, men hade han sån stor makt då? Eller den artikelserien hade sån stor makt så att det sen aktiekursen rasade, eller? Ja, därför att den gavs hela löpet 5 dagar i rad. Dubbeluppslag i tidningen 2 dagar i rad. Och det finns ju... Och det är liksom ingen slump att han får så mycket utrymme för en sån artikel. Utan det här var ju ett beställningsjobb. Det här var ju liksom det här hade man bestämt sig för. Att nu ska vi trycka till Johan och Ikon. Och det passade väldigt bra in liksom i den socialdemokratiska apparaten. Nu var du på sossarna igen. Ja, men det är jag beskyller dem för allt. Har man haft makten i 70 år så är man skyldig till allt dåligt. Mm. Mm. Har du träffat Peder Kardhammar efter det? Nej. Vad skulle du säga till honom om man sa det? Jag såg honom en gång när jag gick förbi honom. Jag trodde han kände igen mig, men jag glömmer inte honom. Nej,
Jag är ingen långsint person. Jag är inte arg på någon egentligen. Men det finns två personer jag är aldrig förlåter. Den ena är Peter Karlhammar. Jag hade länge jätteroliga idéer om hur jag skulle hämnas. Vad skulle du göra då? Ja, men jag skulle köpa grannen till en sommarställe och ge bort till A-lagarna. Och så skulle jag köra dit ett flak vodka varje dag. Alltså, jag skulle bara för se till att göra hans liv så jävla regelvidrigt. Men sen hörde jag en historia om att han har varit med om det värsta människor kan vara med om. Så att då måste man tycka synd om honom istället. Mm. Hur skulle du vilja bli ihågkommen? För du är inte färdig än. Jag skulle vilja att mina barn kommer ihåg mig som en bra pappa. Hur skulle du vilja att jag kommer ihåg dig? Jag skulle vilja att du kommer ihåg mig som någon som kämpade för mänsklig frihet och som inspirerade människor att ta personligt ansvar och få bli entreprenörer och leva ett rikare och bättre liv i en bättre värld. Någon som gjorde någonting för att förbättra världen.